Det händer mycket nu i omvärlden och det går i en rasande hastighet. Vi kan konstatera att när säkerhetschefen på det amerikanska utrikesdepartementet åker fast för att ha läckt uppgifter till nyhetsmedierna och då särskilt CNN kan man anta där hans fru jobbar. Då är det mycket som håller på att hända. Det är så att det moderna kriget består till 5% av kinetisk militär verksamhet. Alltså där det rent fysiskt rör sig militära föremål och materiell, personer och så vidare. Det består till 15% av ekonomi som vi har förklarat återkommande består av kontrollen över strategiska naturresursflöden, kontrollen över betalningsinfrastruktur och kontrollen över betalningsmedlet. Det består också till 80% då av informationshantering. Det finns alltså militär verksamhet även i den delen, men den är icke-kinetisk, säger man då. Till exempel telekrigföring är också sån militär verksamhet som är icke-kinetisk. Hur som helst, när Expressens strategiska samarbetspartner CNN blir ertappad med att hålla på med den typen av verksamhet så är det naturligtvis rätt så kraftigt förklenande. Och det kommer naturligtvis få en rad olika påföljder och initialt kommer en av påföljderna bli att de här läckorna kommer upphöra. Naturligtvis, och det i sin tur innebär att de här spinnen då som man har använt sig av från CNNs sida kommer inte längre ha någon möjlighet till försteg genom läckorna. Det innebär att nu blir det till för sådana här byfånar som Anders Lindberg och Wolfgang Hansson att hitta på själva vad som ska hittas på. Nu kommer det inte finnas något förspunnet, alltså en förvävd matta att följa mönstret på. Utan nu kommer det här bli helt annat. Det här är en enorm spelväxlare, vattendelare naturligtvis. Det är naturligtvis jätteviktigt med opinionsbildningen på hemmaplan. Och nu tappar alltså den djupa staten stora delar av kontrollen över den delen. Så nu kommer det att hända en massa saker och Sverige sitter som vanligt. Det är naturligtvis ingen slump att en strategisk samarbetspartner till Expressen är just CNN. Så vi sitter som vanligt mitt i syltburken. Det är bara tånaglarna som sticker upp nu och knappt det. Och vi kommer som vanligt naturligtvis inte att få se någonting av det här i de här medierna just av det skälet. De är till för att vilseleda befolkningen och hålla befolkningen i tron och villfarelsen om att det här är ett fungerande system som är till för medborgarnas bästa när det egentligen är mycket enkelt. Det är till för att göra allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Att de här så att säga, kontrollfunktionerna dessutom har tidigare skötts av samma part och det är det militärindustriella komplexet och bankerna som äger tidningarna och medierna och så vidare. Det är ingen slump. Det är helt givet varför det ser ut så här om man bara ids lyfta blicken det allra minsta. Men för att hjälpa våra medmänniskor att lyfta blicken så måste vi dela den här typen av klipp. Och det har gått väldigt bra på sistone. Det går otroligt bra. Det går bra att följa så att säga, det fria hemsidan. Och det finns det fria på Facebook och det finns våra personliga sidor. Alltså bloggar, Palantir och Facebook-sidor och så YouTube Palantir där man kan få fördjupningar i de här olika delarna. Och det är alltså väldigt viktigt att vi delar och följer upp det här nu för nu gäller det väldigt mycket. Dela!